Mitt namn är Robin Holmlund. Jag driver ett åkeri i Skellefteå och startade det 2010. Ja, men vi fick äran av Scania att få prova fältprov. Och det är alltid spännande med ny teknik. Jag gillar allting som är nytt och häftigt. Så att vi vart ju väldigt glada att vi skulle få prova den här hybriden då, som är riktigt spännande faktiskt. Jag tror att det är framtiden. Nej, jag heter Per och kör lastbil. Jag håller på med det i 30 år. När hybridbilen kom på tal, det kändes lite spännande, men positivt överraskad. En bil som går otroligt tyst, följsam att jobba med, går lätt att kliva i och ur och en otrolig hyttkomfort. Så att jag är väldigt nöjd med den. Hybriden är lite annorlunda jämfört med tidigare bilar jag har kört. Växellådan går otroligt mjukt. Man har ju alltid pratat om att dåligt väglag köra med ett ägg under foten. Men här är det bokstavligt, alltså det går att köra så fruktansvärt mjukt. Sen är det ju som ingen större skillnad efter vägen, men just in i städer där du ska krypa, halkigt, den är otrolig. Den bara smyger fram. Växellådan verkar ju som samlöst, alltså tillsammans med elmotorn så är den ju helt fantastisk. Den är riktigt, riktigt fin, den är mjuk att köra och förmodligen bra för bränsleekonomin också. Om vi tittar på bränsleförbrukning så ser vi ju att snittet över tid sjunker ungefär 25% på den körning vi har. Och då kör vi varannan dag långa körningar och varannan dag mycket stadsmiljö. Så beroende lite grann på vad man kör så kanske man kan få den att sjunka ännu mer om man kör bara stadsmiljö. Och man kan stödladda någon gång, men det är riktigt bra ändå. Alltså vi är ju nere på 1,5 liter milen på en tvåaxlig stor distributionsbil. Så att det är ju grymt. Våra framtidsplaner, de är som sagt väldigt ovetande. Det beror lite grann på hur uttråkad jag är och vad som ska hända och ske. Men vi bygger ett garage nu med stor elcentral så att vi kan ladda många lastbilar samtidigt. Så vi hoppas ju att det är framtiden. Tillsammans med det bygger vi ju en solcellsanläggning så att vi kan få ner kostnaden också för att ladda. Så att vi blir lite självförsörjande om man säger så.